Snake. Snake. Ja. Hej vår lilla orm. Hej på er. Hur mår vår lilla orm idag då? Jag mår bra. Är du på landet eller är du hemma? Jag är på landet. Ja, det hördes. Skicka en bild i gruppen. Om du vill titta snäck. Nedre höger här då. Ja. Yes. Vi var inte Ace Squad. Ja, vi var inte Ace Squad. Men de kanske var en full squad. Kolla mig så långt till höger som möjligt så de andra kan åka förbi. Han miss. Ah, han skjuter på A-han. Ja, jag missade inte det. Två love inkommande. Love till vänster också. Han var tom, va? Ta laga snabbt här, eller? Ja, jag kör. Inne. Där gick jag faktiskt in på att inte ta samma snubbe som du siktar på. Fick jag han? Bakom. Döda. Herre jävlar vad folk jag fick där. Jag lagar. Jag fick hilsen dig på tillfället. Fan, för jäklar. Ja, det är skrivs. Men det är inte att de kommer ner från B, men jag antar att de inte är så smarta. Det är det som händer, liksom, jättebalanserat. Nej, det är vårt fel. Jag kan inte spela ett sånt. Kommer en ATV? I want extra points, but you got it. Ja. Jag tycker vi Charlie går ner visserligen. Men akta rådjuret. Ja. Ja. Bort.
K.O. på väg eller TV. Var inte annat för oss. Helikopter på höger sida. Helikoptern död. Oh. Det är en lav på väg mot Delta. På vägen. En död. En till. En på till här också. Där. Död. Snyggt. Tackar. Jag kan du skjuta honom i alla fall. Delta då, jag tror de har tanken från Charlie där. Love framför dig på spåret. Ja, jag såg den också. Vad är det där? Höger har du folk. Ja, jag ser. Höger har den till. Vänta, han lägger fram om du tar honom. Nej, den var jättedålig. Jag fick han. Fyrhjuling bakom, den är död. Inte pusha för långt heller, det är svårt. Vi har inte på alla baser. Deras högsta har liksom 2 kills. Ja, helikopter på vänster så. Nej, klicka trädet. Nej. Såg ut som du träffade där faktiskt. Den där såg ut att pricka, den kan jag hålla med. Inte mindre. Love på ingång, på vägen. Vilken bräck. Okej. Tank över vid Charlie. Tank. Det är en bra val. Jag åker väl dit, som jag gärna hade gjort. Tacket. Grönt. Spottar i alla fall. Kanske har Delta faktiskt. Tank framför oss. Jag vill laga eller? Ja, jag tror det. Lagar nu. Inne. Kan laga. Ja. Tank. Lagar. Ja. Den är låst. Ja, jag går över och skjuter på. Ah, tappar låsning. Ja, lagar. De var on. Lagar, jag lagar. Nej, någon skjuter från vänster. Inne, full lagad. Okej, backar här. Det börjar bli lite hett nu. Aj. Laga här under. Okej.
Inne. För att ingen skjuter på låsningen. Ja, jag kan göra det. Tank till höger. Jag går ut och om du inte backar ska jag försöka lösa skjuta på låsningen. Aj, död. Ah, så. Okay. Typiskt. Aj, jag behöver hjälp här. Ah, scheisse. Ja, det är bakom, inne. Kan laga här. Helikopter på mig. Jag har snipar också, så. Gastorsk alldeles strax nu. Nu har jag gastorsk. Damn. Det var toppen. Ja, det var snyggt. Ja, oh, jävlar vad han pushar där. Mm, verkligen. Top Gun har 2900 poäng. Jag har 5200. Mm. Jag ska gå och ta tillbaka Echo och sen kanske dra sig upp mot Bravo istället. Skulle behöva få ut den här A-an då, i Delta. Ja. Men om det är bara vi som pushar Delta så går det ju inte. Nej, jag vet. Det är bara att köra en suicide run, men det är värt om vi inte blockar. Så har den en tank vid golf med. Övre tankbas, hör den. Jag kör ut i spawn. 3, 2, 1. Tank lite snett till vänster på bron. Fiende tank till höger på golf. Han har sett oss. Jag vill låsa nu också. Shit. Laga här eller? Ja, jag är så. Behövdes inte inne. Ska vi gå upp? Ja, jag tror jag måste det nästan alltså. Roger, då kommer du upp på den lilla här, ja? Jag vet inte fan, jag tänkte samma. Jag tänkte stuff, det kanske alla får åka. Nej! Nej, jag tror jag hade kunnat om jag hade om inte alltid spelat det snyggare. Men... Jag får gå runt helt enkelt. Ja. Spotta planet i alla fall i hopp om att vårat... Men gissar vad tur du har då. Nej, de är där fortfarande. Ja, ta den istället. Oh. Jag ser där han samtidigt är med. Vi är på vägen framför oss. Ja,
89 squad assist counters kill. Ah, helikopter. Kuken. Laga här. Får jag försöka backa sen. Ja, du, jag är inte inne. Ja, ah, okej, okay, sorry. Ja, ah, jag är död. Shit. Två TV och två och sen var död. Ah, jag dog. Så mycket man kan göra. Nej. Det är ju inte det. Uppenbarligen gör vi väl något rätt med tanke på poängen. Hur var det i Grekland, by the way? Bra. Men, när var det kurvus, kan man räkna kurvus som bit och hår och slatt? Kan man räkna det som... Vad säger vi? Kurva är ju... Men inte kurvor. Men kurvor är ju typ samma. Ja, jag vet inte. Är det det? Ja, typ. Efter så. Ja, vi fick delta i alla fall. Jag börjar gå på automatik det där nu. Ja. Wow. Carol Newton. Kanske är det man ska göra istället för att varna eller punisha. Ja, ja. Kanske bara räcker varna och så fortsätter de att bara muta med dem. Jag tror det kanske är bättre. Gärna i tågvagnarna är det. Stängde dörren. Jag prickade en av dörrarna. Ja, men det måste vara den dörren här, va? Jag ser dem till och med. Den här dörren. Backa lite, backa lite. Jag kan få henne utifrån. Han är död. Jenny, aha, det är friendly där. Ja. Ska jag öppna? Du kan laga här. Ja, öppna. Jag fick här inom väggen. Inne. En gick ut. Ja, ah, jag fick en kvar. Ja, spelar du? Jag fick en. Ja. Ja, ah, snyggt. Jag fick counter skill på den. Ja, jag skådde nästan. Tror du delta eller vad det var? Ja. Då var det fullt förra rundan i alla fall. Öppnar du upp skåden eller? Ja, den är upplåst. Ja, en tank skjuter på oss också. Skjuter ett skott i backen. Kan laga här eller? Kan laga. Ja, gör det. Aj. Inne. Det är alltid er som skjuter på oss. Ja, det är bland annat. Jag hoppar ut och lagar det. Inne. Luddekudde vart ju bannad igår. Luddekudde? Ja, två veckor. Han var jättetoxic. Han har varit väldigt toxic. Jag har en förarhytte med bilen. Oh, tank framför dig nu. Åh, oh, shit, laga bakom. Rammar mig. Ah, fick mig till slut. Ah, bad luck. Över tank. Har den.
fel C4 tanken precis framför mig, men det var ingen bra idé. Vi får nog se upp nu, Top Gun kommer, Colt med. Och Glock. Jag vet. Det skulle vara bra om jag lovar att Colt hänger säkert upp någonstans. Det gör han säkert. Vi vill ta Delta, ta deras AA så vi har i alla fall den på vår sida. Jag är redan. Kommer de. Jag får ut och laga snabbt. Ja, jag är död i alla fall. Kanske alla kan ta. Ah, typiskt. Tack. Men jag fick... vi fick objektet ja, i alla fall. Snake har den undre tanken nu. Du kunde varit ju bannad för inappropriate language. Vi ser hans chattlog. Oj, jävlar. Mycket. What the fuck. Och jag har ändå sagt till den och taggat ner. Ja men alltså what the fuck. Fucking facts, han var hår. Okej, vad S, gay, ej, motherfucker. Ja, då får han skylla sig själv. Alltså... IP-adressen kommer från Stockholmsområdet. Jag har tanke. Ja, vi har tanke. IP-adressen kommer från Stockholm. Ja. Kanske en sån brat på Södermalm då, eller? Eller Lidingö? Jag vet inte fan. Vars var det? Det är väldigt konstigt. Vart Lidingö-dialekten kommer från ursprungligen? Nej. Göteborg. Göteborg. Mm, vet du varför? Nej. För att i början när det var massa rika människor i på Lidingö, då åkte de ofta på semester till Göteborg, till kusten, till Smögen liksom. Och där plockade de den här Lidingö-dialekten. Jag har aldrig hört den. Va? I Göteborg. Aldrig hört den i Göteborg. Nej. Nej, men Lidingö-dialekten är ju liksom, har vi länge sedan, men den lever ju kvar i vissa av liksom, ja, jag kan inte uttala, jag är jättedålig på dialekter, men det lever ju kvar fortfarande. Fick han. Var den här BMW M3, har han blivit rapporterad om förut? Nej, men då? Inte vad jag vet. Nej, det hade två gubbar som stod och... på varsin sida om min tank. Så jag, när jag backade så ja, men det såg ut som de ställde sig för att bli överkörda. Ja, punishen sen eller? Ja. Det var en omotiverad plats att stå där. Det var det jag stod den med. Den är punish helt klart. Ja, nej, jag kan varna honom. Men jag vet inte om det var avsiktligt. Nej, jag vet inte. Är de på punch av någon som inte har gjort avsiktligt? Nej, så är det. Ta-la.
det är någon bakom här nu också. Jädra att du har tänkt på fel. Där är en spawnbeacon. Vänster spawnbeacon. Den är borta. Åh nej, du är döda. Hej då. Nej, du får gå ner. Åh jäklar vad han har varit... toxic. Ludde Kudde. Ja. Uppenbarligen så lyssnar inte på mig med att jag sa att... Jag har A-an till dig. Ja, ärligt. Ja, om du överlever. Kör Hans. Jag flyttar på er. Ring Hans. Jag har den. Vill du ha den, Snake? Vilken då? A-an. Ja, jag har ju en A. Ja visst, vart är ni då? Nära basen. Ja, jag lämnar min här på Gustav. Så vart är det där borta? Ja. Jag kommer ner här mot macken utanför Ekko. Jag kommer gå fram lite. Jag har precis lagat upp den också. Thank you. Varsågod. Varför ni kolt åt oss, Snake? Med ditt uppdrag, för ni kolt så vi kan göra någonting. Ja. Ja. I do my best. Jag har ju inte riktigt samma kontroller som jag har hemma. Jag var nästan lite sugen på att köra jet bara för att irritera honom. Så att du inte kan göra någonting. Korolgi tog jag nu, det var inte han, nej. Tank har du framför, eller är det lab? Så den har fått in ett skott. Två skott. Tre skott. Alltså, jävla lagar. Var det tung med snor? Många här. Ja. Ah shit, nu är koll på mig. Japp, jag... Jag tror jag hade en bakom er. Jag är inte säker. Ja, vi är fickan. Ja. Ja, vi kan laga här. Kopten är på G. Håller på F. Ja. Så G är så jävla jobbig bara för att de spanar liksom överallt. Bakom kullarna. De spanar här inne. Ah, fan. Det är en lab också. Ner en helikopter och kom den andra. Ja, det är säkert den andra som är på mig nu. Firestorm, Outbreak, Transmission. Det har vi många bra kartor här att läsa på. Rogue? Ja, jag tänker Rogue. Ja, jag håller med. Jag lagar. Vi kan köra Firestorm också. Outbreak också faktiskt. Så blir vi av med tanks, eller helgen. Ja. Vi får bjuda lite på... De är många på toppen av berget, misstänker jag. Ovanför oss.
Ja, jag får inte grepp om den här. Okej, jag känns som att jag har gett allt. Jag skjuter av en helikopter också. Akta laven framför dig nu. Oh, jag fick han inte. Laven är... Jag spannar många upp där, hoppa. Där en till, där en till. Det är flera, höger, höger. Det är flera, jag vet. Fick jag en på incendiare? En till på incendiare? Du behöver laga eller? Nej, jag har faktiskt inte tagit en skada. Jag hoppar tillbaka på berget ännu. Fick jag en som hoppar. Här, jag åker upp här. Ja. Ser du någonting? Jajamän. Här, vi har skjutit någon tank nu. Vi låste någonting. Ja, de har biken här borta. Där, den är låst till och med. Ja, nu... Tror inte man dör nu. Nej, det är en till. Oj. Det var gett. Åh, snäck du är där uppe nu. Den är... Spawnbyggen är ner långt in. Skott på honom, men jag fick inte honom. Och så är han så dum och springer in i min incendiary. Fick en av dem där inne. Fick klaga. Ja, de hoppar uppe på så jag var medveten om det. Counter-skill 98. Som är kvar på golf. De verkar vara kvar där uppe höger. Ja. Vi behöver en pilot som drar över helikopter. Hur många till det? Där var den. Jag såg den. Var det en typ? Tank. Laga här. Inne. Tank framför. Ja, följt. Laga. Ja. Rogvall. Död, han är död. Gött. Jag fortsätter att laga. Gastorst. Vänta. Nästan full. Nu är det full.
död. Och... Varför de står så öppet? Alltså, är jag skjut med RPG? Helt i öppen mark. Ja. Vänster har vi en infanterist. Två till och med. Nu är det vi som har toppen i alla fall. Jag har haft mycket av män faktiskt. Ja. Det är just nu. Kan lag snabblaga här. Inne. Jaha, det fanns ett mål med att du var här. Vad slags? Jag försökte hinna upp.